segigt. Här har vi inte jättemycket data här heller. Jag skulle vilja säga att jag är helt neutral till den här aktien tills vidare. Till vi ser att en sån här impulsstapel följs av en ny högre botten, vilket det här mycket väl kan bli. Är det så att nu får en ny högre botten här och sen att den här nivån strax under 25 tas ut, så är det absolut så att det kan vara en positiv pusselbit som kan leda till någon form av stigande trend eller så.